Jakob, skulle du kunna tänka dig att ändra något på ditt face? Eller något överhuvudtaget? Ja, jag skulle, kosmetiskt. Om det var svinenkelt och utan några som helst komplikationer så skulle jag nog kunna ta ner min näsa lite grann. Är det sant? Ja, det skulle jag nog kunna göra. Nej, men sluta! Jo, men han får väl göra som han vill. Ja, men det är roligt för att det här är bara någonting som Jakob har gått och hittat på i sin hjärna, att han behöver ändra sin näsa. Den är jättefin. Ja, den är jätte... Nej, men från, i profil är den väldigt lång. Jaha. Och spetsig. Jag vill gärna ha lite mer så här Brad Pitt, lite så här nät. Inte tjej, men alltså bara få, ta ner den lite. Fast det ger ju dig lite karaktär. Jo, det gör det, absolut. Men allt ger ju karaktär. Men man själv vill man ju inte ha karaktär. Man vill ju se så lik alla andra ut som möjligt. Du vill det i alla fall. Nu ska den ut, men när jag var yngre tyckte jag det var, störde det mig. Får jag säga i profil då? Nej, men jag tycker inte det var något. Men du då? Julian. Nej, nej, jag är alltså så jävla nöjd med allting. Nej, men apropå näsor så kände jag ju liksom att har er näsa delad, om ni känner så här, känner ni att det är två liksom brosksidor? Ja, det är det. Ja, det är det. Ja. Okej, okay, för jag fick för mig häromdagen att det är bara jag som har det. Du är ensam, du vill sy ihop. Jag kan bara sy ihop. Hej, ursäkta fröken, kan du sy ihop de här två broskdelarna? Ja, men alla har så. Va? Ja, nej, men jag fick ju höra väldigt mycket när jag var yngre. Eller nej, det fick jag inte höra mycket. Det var en person som tyckte att jag såg ut som en Coca-Cola-flaska. Alltså att jag hade smala axlar. Det hade jag komplex för väldigt länge. Jag har en polare som också har hört det. Han gick alltid med axelvaddar. Men det gör inte jag. Men en enskild händelse fick mig det här tills jag blev ganska gammal att ha komplex för smala axlar. Fast det är inte riktigt vad sanningen. Det där så har ni tänkt? Det är hemskt. Det går ju i och för sig. Hur skulle du göra med det då? Jag vet inte. Operera. Det finns säkert inlägg för det nu, ska du se. Det finns inlägg för allt. Rumpor och vadmuskler kan man lägga in. Och... Ja, men du har ju gjort läpparna. Ja, det har jag. Ja. Var det på grund av komplex? Nej, det var på grund av att jag är sjuk i huvudet och tyckte att ja, men jag kan väl testa. Det där måste jag testa. Jag vann det på ett event. Okej. Okay. Ja, det var så här utlottning och så vann jag det. Och så tänkte jag, okej, då gör jag det. Men nu, jag skulle vilja se hur dina läppar såg ut. Jag kan tänka det finns bilder, jag kan visa sen. Ja, jag kan tänka mig att de var jättebra, lagom också. Men jag är en person som ler väldigt mycket. Ja. Och när jag ler så försvinner överläppen typ helt. Okay. Så innan såg, jag vet inte. Men får fråga, underläppen, är den gjord alls? Lite. De tar ju hela. För att det ska liksom se enhetligt ut. Ah, fast jag tycker ändå att du har lyckats göra det sparsmakat, säger man så. Jag menar att du har gjort det ganska lagom. Nej, men ganska lagom. Det är precis så att det inte går över och blir det där när det blir för mycket bara. Förutom de första dagarna, ni minns ju. Ja, men då såg du inte klokt. Då sände vi bara radio, det var tur det. Ja, verkligen. Men vi ska väl tala om det här den här morgonen. Vad är du beredd att... nej, säg det du har det ordagrant här. Eller hade du inte det? Jag tänkte att du hade lappen framför dig. Nej. Hur långt är du beredd att gå för att förändra ditt utseende? Hur långt är du beredd att gå för att förändra ditt utseende? Som Martin, sy ihop näsan. Till exempel. Och varför i sånt fall?